för 20 år sedan, då fanns det ju inte så många fjällrävar kvar i svenska fjällkedjan. Anledningen till att fjällräven är nästan utrotad är för att det bedrevs väldigt hård jakt på den i slutet på 1800-talet. Fjällräven är en av våra mest hotade däggdjursarter i Sverige. Vi hade ju fjällrävar i hela fjällkedjan. Och sen krympte det här ner till små, små isolerade fläckar med djur. Bevarande av arter, det gynnar den gröna infrastrukturen. Fälles betyder gemensam. Det är ett fantastiskt projekt att jobba med. Det har ju utvecklats väldigt, väldigt intensivt och nära samarbete med både över riksgränsen och över länsgränserna. Vi delar populationen, de ser ju inga gränser utan de rör sig fritt mellan Sverige och Norge och Sverige. Och då är det ju naturligt också att man hjälps åt att förvalta den här. Det är en viktig del i framgången, att vi har jobbat tillsammans. Grön infrastruktur är ett sätt att tänka på hur naturen hänger ihop. Och genom att jobba med det här projektet systematiskt har vi haft som mål att knyta ihop de här kärnområdena. Och det har vi gjort med foderautomater, att man har ställt ut dem på fjällområden där vi vet att de har funnits så att de har rör sig. Så att, för att på så sätt bygga matbroar mellan de här olika kärnområdena. Målet är att populationen ska växa sig stark och sprida sig till nya områden. Populationen är fortfarande så pass liten att den kan dö ut ett år när det är lite lämlar. Den viktigaste åtgärden som jag ser det är ju stödutfodringen. Det vi gör då när vi stödutfodrar det är ju dels att vi sätter upp foderautomater vid bebodda fjällräslyor i närheten av dem. Och sen fyller vi dem med hållig hundpellets. Förutom att utfodra så jagar vi rödräv. Rödräven är ju en konkurrent till fjällräven. Dels då för att han tar över revir och lyor. Projektet vilar egentligen på tre ben. Förvaltning, forskning och kommunikation. Kommunikation som har blivit ett väldigt viktigt ben. Genom att kommunicera med allmänheten, informera barn och vuxna så skapar vi ett intresse för fjällräv. Alltså det viktigaste är att folk ska förstå vad som finns i naturen. För om vi inte vet vad som finns, då kan vi inte bry oss. Sakta men säkert så har ju populationen ökat. Vi har ju lyckats få upp en bra stam här. Från 30-40 individer på 90-talet fram till 300-400 idag. Och det är också väldigt tydligt att det är områden som har blivit övergivna av fjällrävarna där de inte har vandrat in av sig själva. Ställer man upp en foderautomat, då tar det inte många månader så är de där. Det slutliga målet är ju att låta de här djuren leva vidare av egen kraft. Jag ser ljus på framtiden för fjällräven. Jag tror att jag har kommit så pass långt när det gäller det här bevarande arbetet så jag tror att det kommer att vara bra även fortsättningsvis. Vi har ju faktiskt lyckats vända en väldigt negativ trend. Och få se 6, 7, 8, 10 valpar som skuttar runt på lyan. Glada och fulla av mat. Då känns det meningsfullt.